Hjärtligt välkomna till kursen idag, nyttan med stadgarna. Jag heter Anette Krising Brolin, är jurist och styrelserådgivare. Och bredvid mig har jag min kollega Anders. Tack för det. Anders Österlund heter jag, är i grunden byggnadsingenjör. Har jobbat med entreprenad och fastighetsförvaltning i större delen av mitt yrkesverksamma liv. De senaste dryga 15 åren just med förvaltning utav, teknisk förvaltning utav bostadsrättsföreningar. Det är ju så att den här kursen är öppen för våra medlemsföreningar och naturligtvis också presumtiva medlemsföreningar. Och den här kursen är nu en specialversion för mässan. Den finns även med i vår bostadsrättsskolans program och där är det något längre. Med det så, Anette, så tänkte jag att du ska få presentera lite mera om bostadsrätterna då. Tack Anders! Vi heter då Bostadsrätterna Sverige och vi är Sveriges största organisation för bostadsrättsföreningar. Vi har faktiskt 9000 medlemsföreningar. Som ni ser på den här lilla tårtan så har vi då den här gröna tårtbiten. Det är bostadsrätterna. Den gula är de oorganiserade och resten är övriga organisationer. Vi bildades 1921 och i år så fyller vi faktiskt 100 år. Då går vi över till programmet och det ser ut på följande vis. Vi ska titta på rättsliga utgångspunkter sett ur stadgeperspektiv. Vi kommer avsätta mycket tid att prata om det fördelade underhållsansvaret och det finns ju då angivet i våra mönsterstadgar i paragraf 35. Men vi kommer också att berätta mera, naturligtvis det finns mycket, mycket mera i stadgarna som finns anledning att prata om. Så att vi börjar helt enkelt med Anette och titta på de rättsliga utgångspunkterna. Ja. Det är ju så att vi börjar titta på de rättsliga utgångspunkterna för en bostadsrättsförening. Och det är ju stadgar, bostadsrättslagen och lagen om ekonomiska föreningar. Och man kan säga att toppen av isberget är ju föreningens stadgar. Och såklart så finns det obligatoriska regler, sådana som är tvingande i lag, exempelvis kallelsetider och så vidare. Men annars så kan man väldigt mycket individuellt anpassa sina stadgar så det blir som en liten minilag. När vi sedan tittar på bostadsrättslagen så reglerar ju den förhållandet mellan föreningen och medlemmarna. Kort kan man säga vem gör vad och vad har man för rättigheter och skyldigheter. Sen kommer vi då till lagen om ekonomiska föreningar som reglerar de tekniska funktionerna. Styrelsearbetet, stämman och revisorerna. Nu kommer vi till fördelning av underhållsansvaret. Och det är ju så att det som är inne i lägenheten ansvarar medlemmen för. Och det som är utanför lägenheten ansvarar föreningen för. Och det är ju stadgarna som reglerar just det här ansvaret mellan föreningen och medlemmarna. Och här kan man väl också lägga till att, så att säga, anledningen att vi lägger mycket krut och tid på just den här delen, fördelningen av underhållsansvaret, är att vi får så mycket frågor till vår styrelserådgivning just om den typen av problemställningar. Absolut. Och det är ju så att just om en medlem vill göra någonting utanför sin egen lägenhet, exempelvis ta upp ett takfönster eller göra något på marken, så måste föreningsstämman godkänna det här. Och det kan faktiskt också gälla mindre ingrepp. Ett ingrepp såsom inglasning, det ska också föreningsstämman godkänna. Och även mindre åtgärder som att sätta upp olika saker, exempelvis utanför lägenheten på balkongen. Ja, vi går vidare till det som vi hade med i programmet. Övrigt i mönsterstadgarna då, Anette. Varsågod, fortsätta. Mm,
Precis. Då kan man ju ställa frågan, kan föreningen bestämma fritt om medlemskapet? Ja, det kan man ju inte riktigt, utan det är ju bra att ha det här tydligt reglerat i sina föreningsstadgar. Exempelvis i våra mönsterstadgar regleras då i 3 § det här med juridisk person. Och jag tänkte att jag skulle läsa upp då vad som står i dem. Juridisk person som förvärvat bostadsrätt till en bostadslägenhet får vägras inträde i föreningen. En juridisk person som är medlem i föreningen får inte utan samtycke av styrelsen genom överlåtelse förvärva ytterligare bostadsrätt till en bostadslägenhet. Kommun och region får inte vägras medlemskap. Ja, det här betyder ju att en juridisk person har rätt att köpa en bostadslägenhet, men samtidigt så har föreningen rätt att vägra medlemskap åt en juridisk person. Sen kommer vi då till bosättningskrav. Det regleras i 5 §, vilket är väldigt bra att ha en sån reglering, eftersom det här med just medlemskapsprövningen är svårt att neka. Det är öppenhetsprincipen som råder. Och har man inte den skrivningen så är det svårt att neka en fysisk person medlemskap. Så det ska ni tänka på. Vi kommer då till ägarkonstellationen. Och i den så regleras just det här med vilka ägarkonstellationer föreningen kan tillåtas enligt sina stadgar då, och det är 6 § i våra mönsterstadgar, och det handlar ju om att makar och sambos har en rätt enligt lag och enligt stadgarna, men när det gäller övriga ägarkonstellationer, exempelvis föräldrar och barn, då är det upp till föreningen. Så i den här paragrafen så står det då att föreningen får bevilja även andra. Då får man ju tänka på ägarkonstellationen, och beviljar man i ett fall föräldrar och barn att äga sin lägenhet tillsammans, så måste man ju även göra likadant för andra medlemmar med den ägarkonstellationen. Ja, nu ska du prata lite, Anders. Varsågod. Ja, då hoppar vi en bit i våra mönsterstadgar och kommer till 35 då. Den berör då åtgärder som vidtas i lägenheten ska vara fackmässigt utförda. Vad betyder då begreppet fackmässigt utförda? Där brukar man då säga att i grunden alla åtgärder som tekniskt ska vidtas i en fastighet måste följa det regelverk som Boverket har ställt upp. Det finns bland annat Boverkets byggregler. Förr i världen så var de här regelverken väldigt detaljerade. Man var ända nere på skruv- och mutternivå och föreskrev vad som gällde. Så är inte riktigt förutsättningarna med nuvarande regelverk hos Boverket. Men den är väldigt väl genomarbetad och är naturligtvis någonting då som ligger till grund för de åtgärder och hur de ska göras i fastigheter. Men för att komplettera och få en mera detaljerad beskrivning av vilka förutsättningar som gäller, så brukar vi också referera till att man ska också följa de branschregler, branschföreskrifter som ges ut. Ett exempel på en sån branschföreskrift, det är ju säker vatten då, som VVS-branschen ger ut. Och då kan man säga att om man följer Boverkets regler och anvisningar och man följer de aktuella branschreglerna och gör på det sättet, så kan man säga att då är utförandet fackmässigt gjort. Ibland så hör man också att det föreligger krav på att man har behörigheter att göra saker och ting. Den enda, möjligen det kan finnas någon som inte är direkt applicerbar i bostäder, men den i alla fall som alltid kräver en behörighet, det är ju när man gör elinstallationer eller elarbeten.
I övrigt så är det inte så att man måste ha en behörighet som privatperson för att få göra ett visst arbete. Sen förekommer det ju i många sammanhang att entreprenörerna hänvisar till att de har behörighet exempelvis för våtrumsarbete. Det är ju naturligtvis en form av kvalitetssäkring. Att man verkligen vet att de här följer och har nödvändig kunskap. Men det finns alltså inget krav på att man för att det ska vara fackmässigt utförd också har behörighet. Det som ofta tappas bort i det här resonemanget, det är ju det faktum också. I fackmässigheten så ingår också en dokumentation. En dokumentation av vad man har gjort, vilka material man har använt sig av, vilka metoder man har använt. Och det är ju naturligtvis då enklast att göra genom att man också tar bilder, fotograferar det som görs. Vissa saker är ju fullständigt omöjliga att kontrollera efterhand. När man väl har gjort sitt badrum klart med kakel så är det inte så lätt att påvisa vad man har gjort för tätskikt under. Det ska man alltså dokumentera. Så dokumentation är en del av begreppet fackmässighet. Med det så tänkte jag lämna begreppet fackmässigt utförande och så går vi vidare till bilden efter då. Och där står det då att det åligger den som ska utföra en åtgärd också ska ombesörja att applicera underliggande behandling som krävs för att på ett fackmässigt sätt anbringa ytskiktet. Det här är ju en skrivning som i första hand togs fram för att man skulle säkerställa att begreppet ytskikt också inkluderade nödvändiga underliggande saker. Alltså. Och i första hand då våtrum. Mm. Så att man inte bara sa att det är kakelplattorna och klinkerplattorna som är medlemmens ansvar. Utan här är det även då tätskiktet under. Det var väl den huvudsakliga anledningen till att den här skrivningen togs fram. Men det finns ju kanske andra tillfällen när man kan diskutera vad är ett underliggande behandling som krävs för att applicera ytskiktet på ett fackmässigt sätt. Har du något exempel, Anette, där vi kan titta på någon sån situation? Ja, jag har ju det, Anders. Det finns ju ett rättsfall där en förening i Årsta utanför Stockholm, byggtid var väl 40-talet. Det rasade ner en massa puts i en medlemslägenhet från taket. Och sen så kom man då inte överens, föreningen och medlemmen emellan, vem som skulle åtgärda det här underliggande skiktet. Så det prövades i domstol och ja, det blev ju så att man ansåg då i domstolen att det här hörde till underliggande skiktet som föreningen var ansvar, alltså till fastighetens ansvarsområde helt enkelt. Ja. Och det blev väl ett bevis på att utslaget i domstol inte alltid kanske går i linje med vad jag som byggnadstekniker tyckte. Nej. De var alltså inne på att det här var en del av stommen och jag tycker nog att det var ett sätt att göra ett underliggande behandling för att kunna måla taket. Så kontentan utav det här är väl att titta igenom just förutsättningarna i er förening. Hur ser det ut med eventuella såna här knepiga konstruktioner där det är svårt att säga var slutar underliggande eller var slutar ytskiktet och vad är underliggande och vad krävs för att applicera ytskiktet. Fundera på det. Det kan vara allt ifrån hur golvkonstruktionen ser ut till hur fönsterkonstruktionen ser ut. Och det är ju så mycket bättre att ni har rätt ut det här innan det här blir en akut situation. Då slipper ni den här, den var ganska långdragen vad jag förstår, den här rättsprocessen i Årsta. Mm. Och skapade säkert en massa osämja i föreningen. Så att, tänk igenom det här. Fundera över vad har vi i vår förening och i vår fastighet för saker som kan vara aktuella att verkligen klara ut i förväg.
Med det så lämnar vi det här begreppet om underliggande behandling och så går vi vidare då till frågan om ledningar. Sa du inledningsvis, Annette, någonting om hur man definierade lägenheten? Nej, jag nämnde ju det, Anders, att det är som är i lägenheten. Men jag gick ju inte in riktigt på ledningar. Och så. Nej. Så det får du ta nu. Ja, och här står det då att medlemmen ansvarar för ledningar till vatten och avlopp till de delar de är åtkomliga in i lägenheten och betjänar endast bostadsrättshavarens lägenhet. I regel brukar inte det här vara något problem att definiera och klarlägga vad som hamnar på den ena och den andras bord. Men det viktiga är väl att man i alla fall har funderat, har vi några klurigheter här också? Men enkelt kan man säga, det som är åtkomligt och synligt inne i lägenheten, i våtrummet, i köket och så vidare, det är medlemmens underhållsansvar och det som är inbyggt i väggar och i golv, avloppsledningar i golv och så vidare, det faller på föreningen. Golvbrunnen är ju en sån här sak som både är ingjuten i golvet men är faktiskt åtkomlig, så den brukar oftast då hamna på medlemmen. Hörrni, det var det om rördragningar för vatten och avlopp. Och då går vi över istället och tittar på ventilationen då. Där står det så här att föreningen har det övergripande ansvaret för ventilationsfunktionen och för att OVK-besiktning utförs. Då är ju funderingen naturligtvis, vad är då en OVK-besiktning? Jo, en OVK-besiktning, OVK står för obligatorisk ventilationskontroll. Och det här är lagstadgat att man som fastighetsägare ska ombesörja så att fastigheten är besiktad, OVK-besiktad. Den går tillbaka ungefär 30 år tillbaka i tiden. Och det anledningen till att den kom till var ju att det var många fastigheter som hade väldigt, väldigt tveksamma funktioner på sin ventilation. Och det sa man att det är inte bra för de boendes miljö och hälsa. Och då är ju frågan så att säga, vad betyder då den här OVK-besiktningen? Ja, i grunden så är det så att man ska säkerställa att den funktion som en gång i världen fanns när huset första gången togs i bruk, den ska också uppfyllas idag. Med andra ord, det finns inget krav på att besiktningsmannen kan säga att det här är en väldigt ålderstigen typ av ventilation. Det är självdrag, det är ingen bra ventilation. Ni borde nog se över och välja en annan typ. Det kan de komma med som ett förslag, ett tips. Men det är inget krav man kan ställa. Utan grundförutsättningen är alltså att det är samma funktion som ska föreligga idag som när fastigheten första gången togs i bruk. Vem kan då göra såna här ventilationskontroller? Här är det ett krav på auktorisation. Man måste vara akkrediterad besiktningsman för att göra en OVK-besiktning. Och var hittar man sådana? Det finns bland annat en branschorganisation som heter Funkis. Där kan man också komma i kontakt med de här besiktningsmännen eller besiktningsförrättarna. Hörrni, hur går det sen då till? Ja, man går runt i fastigheten, kontrollerar ventilationen i princip i alla lägenheter och man upprättar ett protokoll naturligtvis. Det är det protokollet som så småningom när det är godkänt och anläggningen är godkänd i sin helhet överlämnat till kommunen. För det är kommunen som är tillsynsmyndighet. Jag tänkte ju där på Anders, ibland händer det ju att en medlem gör en renovering och bygger in vissa ventilationsaggregat och så. Ja. Måste man åtgärda det då eller? Ja, ett typexempel på där man gör förändringar som inte är tillåtna, det är ju att man väljer att montera in en köksfläkt som jag brukar kalla för villafläkt. Och det här är nog extra vanligt i lägenheter där det kommer folk ifrån villor och flyttar in i lägenheter. Man har haft den här villafläkten som ju har en jättebra kapacitet
Och så kommer man till en lägenhet där man tycker att köksfläkten är fullständigt värdelös. Och vad gör man då? Jo, man väljer att montera in en egen villafläkt i sin lägenhet. Och det är inte tillåtet. Orsaken är ju att det blir förhållandevis bra ventilation i den lägenheten. Men det stör alltså hela övriga ventilationssystemet. Så alla övriga lägenheter får en bristfällig fungerande ventilation. Så att nej, motordrivna köksfläktar i lägenheter är inte tillåtet. Nej. Och det finns ett antal andra exempel, men vi kanske inte ska fördjupa oss riktigt i det här och nu då. Men vad gör man då när man har fått den här situationen? Ja, man får, vad heter det för någonting? Rättelseanmaning. Ja, skicka en rättelseanmaning och be dem att åtgärda det här. Och sen så får man göra helt enkelt om den här besiktningen i den lägenheten. Så att det blir åtgärdat och avbockat och klart. Och de alternativ som man har i det fallet, det är antingen att bygga om den befintliga motordrivna fläkten till en kolfilterfläkt. Och då får man se till att man inte har någon slanganslutning till frånluftskanalen. Eller så byter man tillbaka till en vanlig spiskåpa. Hörrni, med det så lämnar vi då ventilationsdelen i paragraf 35 och går över till en annan problematisk frågeställning. Annette, berätta lite grann om det här med problem med vatten på ställen där inte vatten ska vara. Ja, då kommer vi in på det där roliga. Ja, naturligtvis. Vad är då en vattenledningsskada? Där tänkte jag börja. Och med en vattenledningsskada menas en oberäknad utströmning av vatten från vattenledning. Det vill säga en ledning med vatten som står under tryck. Denna vatten kan tappas då. Och alla andra former av vattenläckage kallas då för vattenskador. Ja. Och det här är en viktig definitionsskillnad när man kommer till att åtgärda de här skadorna. Om vi tittar på vattenledningsskada först då, som ju kan man säga är den typ av skada där föreningen står för i princip allt ansvar, alla kostnader för att åtgärda. Och den process som man ska gå igenom då, det är ju att starta med alltid att göra en skadeutredning. Och i skadeutredningen så ska det då framgå skadorsak. Vad är det som är orsaken till att det finns vatten där det inte borde finnas vatten? I vilken omfattning finns det vatten där det inte borde finnas vatten? Det är skadeutredningen. När man har gjort det sen så får man ju ta ställning till vilka åtgärder som måste vidtas för att reda upp det här då. Och då är det oftast rivning, friläggning, ända ner till stomme. Finns det då fukt och vatten kvar nere i stommen så måste det naturligtvis torkas ut. Och när det är gjort, som ofta är en ganska lång tid som krävs för att torka ut det här, så är det återställning av stommen, men även återställning av ytskikten. Så att man kan enkelt säga att när det gäller vattenledningsskada, alltså trycksatt tappvattenledning, vi pratar om kall- och varmvatten helt enkelt, så är det föreningens ansvar från början till slut. Det finns ett undantag. Ska vi prata om vårdslöshet eller ska vi bara konstatera att det finns ett undantag? Ja, ja, men jag tänkte också på det där, Anders, med du sa att det är föreningen som ska göra den här utredningen och så av en vattenskada. Och det är också viktigt att komma ihåg att det alltid är så och att det även är föreningen som ska bekosta den. Ja. Men övrigt så framgår ju det här av bostadsrättslagens de här paragraferna och era stadgar. Fördelningsansvaret, precis som Anders var inne på, att det fördelas som så att föreningen gör den här besiktningen. Sen så river man och torkar ut trossbotten och återställer fram till tätskiktet och där tar medlemmen vid. Och då pratar du om vattenskador. Vattenskador, ja. Och det är alltså den stora skillnaden. En vattenskada, och vad kan det vara för typ av skada då? Ja, det kan vara inträngande vatten från tak, terrasser som läcker. Det kan vara otäta tätskikt.
i våtrum som innebär att vatten tränger igenom tätskikten, kommer in i grannen eller ner till grannen. Det är alltså vattenskador. Och där är det som du beskrev, att skillnaden att i princip fram till att ytskiktet ska återställas så är det föreningens ansvar. Men ytskiktet ligger i det delade underhållsansvaret på medlemmen ju. Och då hamnar även det. Och det kan man då tycka, eftersom det här kan ju vara en drabbad i våningen under där själva skadan har inträffat, som får problem med sitt tak. Men så ser ju bostadsrättslagen ut. Ja. Att då får även den personen bekosta åtgärderna på ytskiktet i sitt tak, trots att de inte på något sätt har varit delaktiga i den här skadans process eller framkommande. Hörrni, ja, tråkiga saker, men viktigt att man har koll på det här så att man redan från början hanterar de här sakerna rätt. Och sen är det ytterligare naturligtvis en fråga om hur man rent försäkringsmässigt hanterar. Men det pratar vi mera om i en annan kurs som ni som är medlemmar kan titta på, som handlar just om vattenskador, och där fördjupar man sig ytterligare i den här problemställningen. Med det så lämnar vi eländet vattenskador och går in på frågan om gemensam upprustning. Ska du börja och titta på det ur ett juridiskt perspektiv? Ja, precis. Det är ju så att i stadgarna så framgår ju vilka delar som medlemmen svarar för och andra delar svarar då föreningen för. Men att just ha den här paragrafen, paragraf 40, gemensam upprustning, är väldigt bra, för att då kan föreningen ta över det ansvaret som enligt stadgarna då ligger på medlemmen. Vi till exempel ett stambyte, så kan man göra även andra saker då som ligger på medlemmen. Men man kan aldrig ta över tvärtom. Medlemmen kan aldrig ta över ett ansvar som ligger på föreningen. Så det här liksom är det lite av det juridiska. Och vilka situationer kan vi då nämna här? Alltså, när kan man ta en sån här paragraf i anspråk? Ett exempel som du nämnde, som ju är ett bra exempel, det är ju stamrenoveringar, stambyten. Där är det ju ofta så att det garanterat blir nödvändigt att gå in i lägenheterna. I våtrummen så hamnar man ofta i ett läge där man river hela våtrummet, för det går inte att göra åtgärder lokalt och sen lappa ihop i ett våtrum, utan antingen så är det som det är, eller också så måste man åtgärda hela till rätt utförande. Innan jag går vidare tänkte jag bara höra med dig, hur ser beslutsgången ut då i ett sånt här case? Ja, nej, men det är så att ett stambyte är ju ett underhåll, och det svarar egentligen föreningen för. Men ofta när det är förknippat med väldigt stora kostnader så vill man ju ändå ta det här beslutet på en stämma. Föreningen är ju en demokratisk organisation. Och då tar man beslutet om stambyte, och sen har man den här skrivningen i sina stadgar. Då tar man även medlemmens ansvar enligt stadgarna då om att återställa de här delarna som medlemmen svarar för, helt enkelt. Och det beslutet kräver bara enkel majoritet på stämman. Då lämnar vi paragraf 40, va? Mm. Och hamnar istället på paragraf 43. Och då har vi sen en följdbild av det, där du ska få berätta lite grann om vad som händer när det blir att man är oense. Ja, precis. Men i paragraf 43, där står det att det är vissa saker då som kräver tillstånd innan man får sätta igång med. Och den första punkten är då ingrepp i bärande konstruktion kräver tillstånd utav styrelsen. Och då är ju en logisk fundering naturligtvis, hur ser det ut i just våran förening med bärande väggar? Tittar man på hus som är byggda kanske från 60-talet, 70-talet och framåt, då är det oftast inte några stora problem, för att där är de väggarna som är bärande oftast utav betong, och de som inte är bärande är lätta konstruktioner.
Det kan vara gipsväggar, det kan vara lättbetongväggar. Så där har man definierat ganska enkelt. Tittar man på äldre hus så kan det vara ett betydligt större problem. Ofta murade konstruktioner där man då murade både bärande väggar och icke-bärande väggar. Och då måste man på något sätt definiera vilka är då bärande och icke-bärande. Det här är ett arbete som jag skulle rekommendera er som har den typen av fastigheter. Gör den i förväg innan de här eventuella frågeställningarna kommer upp. För då är det enkelt att avgöra. Är det verkligen aktuellt med att det behövs ett tillstånd eller ej? Är det en bärande vägg eller ej? Och vad gör man då som medlem när man vill ta upp ett hål i en vägg, i en bärande vägg? Ja, man måste alltså tillställa styrelsen en beskrivning av vad är det man kommer att vidta. På vilket sätt ska man göra det? Vilka konstruktioner kommer man att tillföra? Vilka material kommer man att använda sig av? Och vilka regelverk hänvisar man till att man har valt utformningen till? Det tillställer man till styrelsen som sen då får avgöra. Vad står det då i regelverket det här om att åtgärden inte får vara till påtaglig skada? Eller olägenhet, precis. Ja. För föreningen, såklart. Mm. För föreningen. Det är grundförutsättningen för att man då ska kunna säga nej då. Eller säga ja, att det inte är på det viset. Och vem avgör det här då? Ja, det är ju naturligtvis varierande beroende på vad man har för kompetens och erfarenhet och kunskap i styrelsen. Eller möjligen någon annan i föreningen. Har man inte den erfarenheten och kunskapen och kompetensen, då är vår rekommendation att vända er till någon extern aktör som ni kan ta hjälp av och göra den bedömningen. Så det är det som gäller ingrepp i bärande konstruktion. Den andra punkten som kräver tillstånd då, det är då ändring av befintlig ledning vad det gäller avlopp, vatten, värme, gas och jag skulle vilja lägga till även ventilation då. Det är det som också kräver. Och då är det naturligtvis de delar av dragningarna som tidigare man har konstaterat det här ligger på föreningens ansvar. Ett exempel är ju då om man bygger om en väsentlig förändring och vill ta bort eller flytta på ett vattenburet värmeelement. Är naturligtvis en sån sak som kräver då ett tillstånd från föreningen. Den tredje punkten, annan väsentlig förändring, då är vi ute på lite djupare vatten tycker jag. Ja. Har du något bra exempel, Annette, där vi kan titta på någon sån typ av väsentlig förändring? Ja, ibland så händer det ju att medlemmar kommer till styrelsen med en förfrågan om att då ändra planlösningen på lägenheten. Man vill inte längre ha köket där det låg, utan man kanske vill lägga köket, ja, typ sovrummet ligger istället. Man vill helt enkelt ändra på hela planlösningen. Och det kan ju innebära då att medlemmen under då, som har sitt sovrum, får ett kök över. Och ni vet ju hur ett kök kan låta. Det är vatten och det är diskmaskiner och det är en social yta. Så att det krävs ju att man gör en hel del saker för att förebygga eventuella ljudstörningar etc. Det här är ju definitivt en väsentlig förändring av lägenheten. Så att och det innebär ju naturligtvis även också ändring av ledningar till vatten och avlopp. Så att den typen av åtgärd definitivt tillståndspliktig. Avslutningsvis på den här sidan så tänkte jag bara passa på att nämna också att vissa åtgärder inne i lägenheterna är faktiskt också bygglovspliktiga. Ibland räcker det med en bygganmälan. Det här är någonting som kanske inte gemene man är riktigt medveten om. Bygglov är väl någonting som man ofta förknippar med åtgärder utomhus. Det kan vara fasadrenoveringar, det kan vara byta av kulör på fasaden, byta av fönster och så vidare. Det är man medveten om att där är byggloven en nödvändighet så att säga. Men som sagt, det finns även krav på exempelvis det här som vi pratade om, att flytta på köket. Definitivt en bygglovspliktig åtgärd. Ja, men därför är det så viktigt att man
kommer ihåg att, så att säga, det är både, kan i alla fall vara både bygglov som krävs, men alltid fastighetsägaren, alltså föreningens tillstånd när det gäller den typen av åtgärder. Men Anette, fördjupa oss lite grann i det här. När kan då föreningen neka? Ja, som vi var inne på tidigare så pratade vi om att det handlar om påtaglig skada eller olägenhet för föreningen. Så med andra ord så finns det inga sanktioner för om en medlem skulle inte begära tillstånd. Vad kan då föreningen göra i ett sådant fall? Jo, i ett allvarligare fall av sån tillståndsprövning så kan man gå till domstol, det vill säga till tingsrätt, och begära ett interimistiskt beslut om omedelbart byggstopp, vitesföreläggande, skadeståndsanspråk och naturligtvis också återställande av de åtgärder som har företagits. Man kan väl sammanfatta och säga att det är jätteviktigt att man har en dialog med sina medlemmar och att man försöker så långt det är möjligt reda ut det här på ett bra sätt utan att hamna i konflikt. Absolut. Och också komma ihåg att det är svårt att säga nej. Liksom. Att man måste ha lite på fötter för att neka tillstånd, ja, helt enkelt. Ska vi gå vidare? Och vi börjar närma oss faktiskt slutet på den här kursen. Men innan vi avslutar så ska vi titta lite närmare på det som står i paragraf 54 i våra mönsterstadgar. Min erfarenhet är väl att de allra flesta föreningarna har i ett kort perspektiv en väl fungerande förvaltning. Värmen fungerar i de allra flesta föreningarna. Ventilationen kontrolleras och fungerar. Vatten fungerar som det ska. Lampor som går sönder och så vidare byts ut på det sätt som är rimligt. Det som däremot kanske inte alltid är så väl genomarbetat, det är ju det långsiktiga planerade underhållet. Alltså det som ligger kanske både 10, 15 och 20 år framåt i tiden. Ibland så resonerar man lite som att det får de som bor där då ta hand om. Men det är ju faktiskt så att för att kunna finansiera de åtgärderna så måste man börja tänka på det i god tid. Och hur ska man då göra det? Ja, ett alldeles utmärkt verktyg är ju att man har en väl fungerande underhållsplan. Och vad är då en underhållsplan? Jag ska väl säga också att jag tror att de allra flesta av er har någon form av underhållsplan. Det är många som jobbar ambitiöst med det här. Men det finns en annan förening som kanske har gjort det lite lätt för sig och har det i väldigt mycket i huvudet. Men vad är då en underhållsplan? Enkelt kan man uttrycka att underhållsplanen är en sammanställning utav ett förväntat planerat underhåll sett över en tid framöver. Och vår rekommendation är då att den horisonten ska vara 30 år. Finns de som föredrar att ha ännu längre och de som förespråkar något kortare. Men vi brukar säga 30 år rekommenderar vi. I den här underhållsplanen så sammanställer man då alla kända och tänkbara åtgärder som kan ligga under den här tidsperioden. Och man gör en kvalificerad uppskattning och bedömning av omfattningen. Vad är det man ska göra? När är det man ska göra? Och vad är en tänkbar kostnad för det här? Jag brukar säga att det är ingen vetenskap med fyra decimaler, men det ska vara kvalificerade bedömningar över vad det är som behöver göras, när det rimligen blir aktuellt och en estimerad kostnad. Jag har en fråga till dig där, Anders. Ja. Jag funderar på, kan föreningen själva göra den här underhållsplanen eller tycker du man ska anlita ett proffs?
Som jag sa så ska det vara kvalificerade bedömningar. Och det betyder ju att den som gör det här måste då ha en rimlig kunskap runt de här bitarna. Och det kan vara så att någon i föreningen kanske klarar av att göra vissa saker men har ingen kunskap när man kommer till hissar eller till värmeundercentraler. Men har man inte den samlade totala kompetensen att göra det här inom styrelsen eller möjligen med hjälp av någon i föreningen, då är min rekommendation att definitivt ta hjälp externt. Perfekt. För en underhållsplan som bygger enbart på gissningar, det blir inget bra verktyg att luta sig mot framöver. Och där kommer man ju också in på att det i stadgarna står att man ska avsätta pengar till det som kallas för yttre underhållsfond. Och det jag vill poängtera där är ju att den fonden är ingen, det finns inga pengar i den fonden. Det är en ren bokföringspost. Så att förlita er inte på att ni tror att ni kan använda de pengarna till att betala några fakturor. Men de ska ändå med i redovisningen och de uppgifterna hämtar man också ifrån underhållsplanen. Så sammanfattningsvis, se till att alla föreningar, att just ni har en väl fungerande uppdaterad underhållsplan. Det är ett av de absolut viktigaste redskapen för att på ett långsiktigt sätt förvalta föreningen på ett bra sätt. Bara tusen tack för att ni lyssnade och vi uppskattar att vi har fått haft den här kursen för er idag. Och vi hoppas ju naturligtvis att både befintliga medlemsföreningar och presumtiva kommande medlemsföreningar att vi får se er i något annat sammanhang i framtiden också. Så tack så hemskt mycket.